Peter och Kilen i låten som heter Min klick här på IstFM. Med mig Hugo. Och Jule. Och kuvertet. Hörde du? Jag hörde och ser det. Det är alltså troligtvis ett nytt uppdrag från Visit Linköping. Är du med på att jag öppnar? Ja, weave upp ett bara. Vi fick ju sån här för några veckor sedan och då var det flyg. Lite kryptiskt sådär. Då var vi och flög flygsimulator och du var på... Vad är det nu då? Nu är det lite mer hållfast. Okej. Go naturist i Linköping. Och med naturist är stavat NA-turist. Så naturturist. Det är en liten lek med ord där. Okej. Okay. Så alltså hitta grejer som man kan göra i naturen typ. Naturist. Eller bli ett med naturen kanske. Bli är det lite mer så? Att vara naturist är väl att vara liksom... Alltså man är ett med naturen som människa. Ja. Det är klart och tydligt där. Det här handlar ju om att vi ska ut och njuta av naturen. Bort från alla våra skärmar och grejer. Och jag måste säga att jag tycker det är rätt gött med man-made nature. Så därför är vi på väg ut i berg nu. Vi ska njuta av the man-made på något man-made också. They see me rolling, they hating, patrolling and trying to catch me riding dirty, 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 trying to catch me riding dirty. Nu cyklar vi riktning Borensberg här, från berg mot Borensberg, bredvid Göta kanal, den grävda Göta kanal. Åh, jävla uppförsback, ner till ettan. Ride by, they can see the gleam. And I shine on the deck in the TV screen. Ride with a new chick, she like cola. Vem har vi träffat? Jonna har träffat. Det känns som om du har ett av världens bästa jobb en dag som den här. Kan det stämma? Det gör det nog. Jag tycker faktiskt själv. Det är jättekul här. Är det många så här som kommer med båten som behöver hjälp? Ja. Men de flesta är ganska duktiga. Som det här i mitten av sträckan så är det oftast inte några som har kommit. De flesta kommer från kusten. Ja. Så de är vana de som kommer till dig här? Hyfsat i alla fall. Jag satt på en sån här bänk en gång med min kusin Oskar. Så puttade han ner mig. Det var typ här borta. Det kan inte vara den här bänken. Puttade han ner mig så var det en koblaffa som jag landade i det. Det är väl det som är svensk sommar. Uah! Där och en räkmacka kanske slår våran cykeltur. De är inte riktigt... Oh, de är fan i naturen. De är i vattnet. Det är exakt att vara i naturen. Vad är i naturen? Alltså naturen är stan också naturen. Enligt dina definitioner så är allt naturen. Ja. Ja, det här metallskrovet är också naturen. Men är det inte det? Så var drar man gränsen? Det är det. Och vem drar gränsen? Visst är det fint? Ja, det var jävligt fint. Jag känner mig energirik nu. Det var jävligt varmt och sådär. Men jag måste säga, det känns som att det är för mycket människor här. Alltså när jag hör naturist så tänker jag mer att det ska vara där människan inte har satt sitt spår än, typ. Nu har jag tagit oss till en riktigt härlig gammal skog. En urskog, strax utanför Ulrika. Icke naturreservat. Det känns verkligen som jag skulle kunna leva här. Du skulle aldrig klara det. Vadå, det är väl klart. Du klarar inte utan din telefon i 5 minuter. Så, borta. Okej, okay. Hitta något du kan äta då. Något jag kan äta? Hitta något du kan äta här nu. Ja, alltså man kan ju käka kottar. Här har en kotte till exempel. Just den här kanske jag inte skulle äta. Men alltså... Hitta något att äta. Ja, men jag ska det här, Julle. Jag ska hitta. Du får nog erkänna att du inte är en överlevare, Hugo. Det fanns ju inga grejer precis där. Jag kan erkänna en sak också.
Jäklar vad energifylld jag var efter den där dagen. Man får ju väldigt mycket energi av naturen. Ja, härligt. Men det är också sådär, det är synd att man inte turistar mer i sin egen hemstad. Alltså för att man åker alltid iväg och gör saker när det finns härliga grejer här. Absolut, jag håller absolut med dig om just det. Två bra exempel på vitt skilda delar av naturen som finns i Linköpings kommun. Men jag tänkte på en sak bara. Go naturist var det ju, naturturist liksom. Ja, fast jag tror att det kanske fanns något annat där. Som vi inte missar. Jag har googlat naturism här. Naturism är en filosofi och ett levnadssätt där kläder används i så liten utsträckning som möjligt. Naturister vill uppleva harmonin i naturen och ser fysiska, psykiska och även ideella värden i naken rekreation i naturen. Ja, men två av tre bockar klarar vi väl ändå.